Hejsan! Hoppas ni mår bra där ute. Idag är det den 26 mars och det har äntligen blivit dags att starta odlingssäsong 2026. Men innan vi sätter igång tänkte jag först och främst ge er nya tittare en liten presentation av oss som lever och arbetar här på gården. Om du är en gammal tittare och fullständigt skiter i en presentation om mig och mitt jävla liv och bara vill ha hård fakta direkt, så finns möjligheten att hoppa till nästa kapitel. Du tittar på Odla tobak i Sverige. Hjärtligt välkommen. Jag som pratar heter Alex. Jag är en hobbyodlare som odlar tobak i zon 4 sedan 2017. Genom åren har jag lärt mig hur man driver upp en odling med bra avkastning för att sedan göra ett väldigt gott snus. Till och med bättre än det du kan köpa i butik. Målet med hela den här resan är att bli helt självförsörjande på tobak. Alltså att jag aldrig ska behöva köpa tobak igen och enbart klara mig på den tobaken jag odlar själv här på gården. På gården har vi en relativt stor åkerplätt som ni kan se. Så här får många plantor tobak plats. Mördarsniglar är ett stort hot mot tobaken när plantorna är små. Sniglarna verkligen älskar att äta tobak och kan totalt förinta en planta bara över en natt. Men som tur är så bor även några myskankor på gården. Zorro, Brorsan, Dynasty och Dumpling. Ankorna hjälper till att hålla snigelbeståndet på en mer rimlig nivå, då de älskar att äta mördarsniglar. Än så länge har ankorna inte jagat så mycket sniglar nere på åkern, men jag hoppas att de blir bättre på det nu när de hittat ner till dammen. De måste nämligen korsa åkern för att ta sig ner till dammen. Lite mer handgripligt har jag helt enastående hjälp av kejsarinnan och sonen. Sonen blev förresten viral för typ 10 år sedan när han åt en chili på Facebook. Spotta ut det! Men spotta ut det! Nu, jag får panik. Jag ska alla gett dig den där. Du kanske har sett den. Om inte så kommer du kunna se den här på kanalen inom kort. På gården bor även 2 märkeskatter. Hilding Swillabosh och Bursum Hunasti. Nog om det. Nu sätter vi igång så att vi får någonting gjort. Som sagt, det är den 26 mars och det är dags att så våra tobaksfrön. Ni som sett förra säsongen och är uppmärksamma vet att jag i år väljer att starta fröna 3 veckor senare än förra säsongen. Anledningen till det är att jag vill hålla plantorna inomhus så sent på våren som möjligt och så nära utplantering som möjligt. Dels för att de blir så mycket enklare att hantera när de är lite mindre, och dels för att jag vill skydda dem från kyla så långt det bara är möjligt. Om man utsätter plantorna för låg temperatur är det lätt att de blir stressade och tidigt går i blom. Man vill att plantorna ska blomma så sent som möjligt nämligen. Vi kommer först starta fröna i såjord. Sen skola om dem till planteringsjord i pluggbrätte. För att sedan för en andra gång skola om dem till kruka i planteringsjord. När de sitter i sina krukor så kommer de behöva väldigt mycket utrymme och då får de flytta ut i växthuset ungefär i början av maj för att till sist flytta ut på friland i början av juni. Nåväl, i år kommer jag så 5 olika sorter och vilka sorter samt varför jag valt dessa sorter får ni veta om en liten stund. När man sår tobaksfrön behöver man en behållare att så i, som man kan stänga igen så att inte jorden torkar ur för fort. Jag kör på såna här minidrivhus, men det går såklart lika bra med vad som helst egentligen. En plastmugg med plastfolie som lock till exempel, det går lika bra. Sen behöver man lite såjord samt ordentligt med ljus. Jag kör på växtbelysning, men det går lika bra att ställa behållaren i ett ljust fönster till exempel. Till sist behöver man vatten på sprayflaska. Vi börjar med sort nummer 1, min favorit, Virginia Brightleaf. Världens godaste tobak att göra snus på. I år tänker jag så frön jag skördat på egen hand från förra årets odling. Det ska bli spännande att se utfallet på det här. Det är faktiskt första gången jag testar att så frön som jag har odlat själv.
Om du vill testa att odla exakt de här fröna så går de faktiskt att beställa via Big Cartel. Länk till det hittar du i beskrivningen till det här klippet. Jag börjar med att strö ut ett lager med såjord i botten av behållaren. Sedan strör jag ut frön med hjälp av ett kryddmått. Jag försöker sprida ut dem så glest som möjligt så det blir enklare med omskolningen sen. Spraya på med vatten. Jorden ska vara ordentligt genomfuktad. Fuktig men inte blöt. På med lock. Ventilationshål öppet. Då var sort nummer 1 klar. Men innan vi går på nästa sort så ser jag till att byta kryddmått, alternativt skölja av den ordentligt. Jag vill inte av misstag råka blanda in dessa frön med nästa sort. Fröna är ju så otroligt små så det kan vara lätt hänt. Nu kör vi nästa. Sort nummer 2. GC1 Indisk Rustica. Rustica ska tydligen vara världens starkaste tobak när det kommer till nikotinhalt. Den här sorten tänkte jag främst odla för att blanda in en mindre mängd i mitt snus för att ge den extra skjuts. De här fröna har jag fått av Thomas på Skräddarns snus. Enligt Thomas så blandade han in GC1 50-50 i sitt snus och han fick en djävulsk hjärtklappning av det, så den sägs vara potent. Och nu gör vi på samma sätt här. Lite såjord i botten, strö ut frön, spraya på vatten, på med lock, ventilationshål öppet. Klart! Tredje sorten är svensk bondtobak. Även denna är av sorten Rustica. Och av samma anledning som GC1 så odlar jag den här för att ge mitt snus en extra nikotinskjuts. Jag kommer nog även testa att göra ett snus på ren bondtobak. Av rituella skäl naturligtvis. Snusa, hamna i trans, bli blekansikte, lämna planeten och så vidare och så vidare. Anledningarna är många. Återigen använder vi samma upplägg här som tidigare. Behållare, jord, frön, vatten, lock, ventilationshål öppet och nu är det klart. Sort nummer 4 är en hybrid av Rustica och Tabacum. Alltså den har egenskaper av bägge. Dessa frön är framavlade av Anders Andersson, also known as Överste Tobak. Och den kallas Enekulla Hybrid TR. Det ska bli väldigt kul att se hur den här sorten ter sig. Kan ni gissa vad vi ska göra nu? Jo, vi ska jord, frön, vatten, lock, ventilationshål öppet, klart. Sista sorten nu då. Tävlande nummer 5. Björkö Burley. Den här sorten ska vara väldigt bra att blanda in i snuset för att ge det mer kropp och stadga. Min plan är att den ska fungera lite som en konsistensgivare kan man säga. Även dessa frön har jag fått skickad till mig från Anders Andersson. Och nu är det dags för jord, frön, vatten, lock, ventilationshål öppet och sedan är det klart. Och just ja, även den svenska bondtobaken har jag fått av Anders Andersson, tror jag glömde säga det. Det är viktigt att märka upp lådorna, så vi har koll på vilka frön som finns i vilken behållare. Och förresten, du kan, om du vill, stötta mitt arbete genom att bli medlem på min Patreon. Då blir jag jätteglad. Länk till den hittar du i beskrivningen till det här avsnittet. Och om du vill odla samma sort som jag gjorde förra säsongen så kan du även köpa frön från min odling som jag skördade förra säsongen via Big Cartel. Länk till det hittar du också i beskrivningen. Stort tack på förhand. Ja, då var dagens insats klar. Vi ses igen om en vecka ungefär. Då ska vi se om fröna har grott. Men tills dess får ni ta hand om varandra och ha det så himla bra där ute. Tills vi ses i nästa avsnitt.